Varmt välkommen till en enkel liten helgmålsbön. På söndag är temat nåd och tjänst. Och jag inleder den här lilla andakten med att be dagens bön. Låt oss be. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. O Gud, du som kallar oss till tjänst i ditt rike, hjälp oss att lita på din barmhärtighet och låt oss av nåd få ärva det eviga livet genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Jag tänkte sjunga ett par verser på psalm 15, en lovsångssalm. Sjunger två verser. Halleluja, sjung om Jesus. Ska jag läsa den gammaltestamentliga texten från Jeremia, kapitel 9. Så säger Herren, den vise ska inte vara stolt över sin vishet, den starke inte över sin styrka, den rike inte över sin rikedom. Den som vill vara stolt ska vara stolt över detta, att han har insikt och kunskap om mig. Om att jag, Herren, verkar i kärlek, i rätt och rättfärdighet på jorden, ty där i har jag min glädje, säger Herren. Så lyder Guds ord. Gud, vi tackar dig. Låt oss be. Tack Gud för att vi får vända oss till dig. Du vise, du allvetande. I en galen värld får vi vända oss till dig. Du som vet vägen vidare. Tack för att du hör oss.
varje gång vi kommer till dig. Tack för att vi får sätta vår tillit till din nåd, till din kärlek. Hjälp oss att vara stolt över det. Hjälp oss att vara stolt över att vi ser till dig när vi behöver veta vart vi ska gå. Inte sätta vår tillit till vår egen bristande kunskap, utan förlita oss på dig i allt som är, alltid. Ske din vilja nu med var och en av oss. Ske din vilja med världen. Vi lägger allt i dina händer. I Jesu namn. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver sin frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Som ett postludium spelar jag en sång om att sätta sin tillit till Gud. Sätter min lit till dig, min
önska er en trevlig helg. Låt oss gå i Guds frid. Amen.